som vi ska fokusera lite extra på här och nu. Ser ni några delfiner här inne nu då? I lagunen. Ja, där vi har några stycken här inne just nu. Bland annat Sting som vi ser här, och sen så kommer Fele och Lyra och hälsa på också. Och det finns ungefär ett 40-tal olika arter av delfiner i världen. Och de delfiner vi har här på Kolmården är flasknosdelfiner, och vi har 8 stycken flasknosdelfiner. Alla befinner sig inte här i lagunen just nu, och det beror på att vi har 3 stycken bassänger totalt. Vi har lagunen som vi befinner oss i nu, som sagt. Sen så har vi även en mellanbassäng där inte besökare kan komma in, utan som delfinerna helt enkelt kan få vara själva i. Och sen så har vi då showbassängen som några av er kanske har sett vår show i. Så det är de 3 bassängerna vi har. Och för det allra mesta så får de välja precis vart de vill vara helt enkelt. Men flasknosdelfiner då, precis som alla andra delfiner, är däggdjur, precis som oss människor. Vilket innebär att de bland annat då andas luft med lungorna, och det här gör de genom sitt blåshål, eller deras näsa som sitter mitt uppe på huvudet. De andas alltså inte luft genom munnen också så som vi gör, utan bara genom näsan eller blåshålet. Men till skillnad från oss människor så har delfinerna en så kallad medveten andning, vilket innebär att de hela tiden måste tänka på att de ska andas. Och det här gör ju att de därmed inte heller kan sova. Om de skulle sova och vara avslappnade i båda hjärnhalvorna så skulle inte det finnas någon del som har koll på då andningen. Så det här har de löst genom att de vilar ena hjärnhalvan i taget, medan så den andra håller koll på bland annat andning, men även ute i vilda då kanske faror eller liknande. Och det här gör ju även att vi inte kan söva våra delfiner. Vilket gör då att om de skulle bli sjuk eller liknande så vill vi kunna utföra de allra flesta saker på dem frivilligt. Och därför så har vi stor fokus på så kallad hanteringsträning här. Det vill säga att vi ska kunna hantera delfinerna på bästa sätt utan att de blir stressade. Så vi tränar dem exempelvis till att kunna göra blodprov frivilligt. Vi ska kunna ta ultraljud på dem frivilligt och så vidare. Och det här gör vi med något som kallas för positiv förstärkning. Och det innebär att vi belönar varje litet framsteg, medan varje litet steg bakåt ignorerar vi helt enkelt. Så då händer ingenting, utan de får bara massor med belöning när de gör någonting bra, och när de gör fel så händer ingenting. Vi bara ignorerar det. Och den här belöningen kan vara allt från fisk till leksaker till vår uppmärksamhet. Ja, till vad som helst som de helt enkelt tycker om. Men som ni säkert har sett våra shower så tränar vi dem inte bara för hanteringsträning utan även för andra beteenden. Och det här är för, helt enkelt för att ge dem fysisk och psykisk stimulans. Nu kommer Wouter ner här också. Hej! Och han ska nog träna Luna. Nere, här nere vid fönsterrutorna. Så ni kommer få träffa henne lite närmare. Och Luna är... Hon är drygt 15 år gammal. Född här på Kolmården. Och i bassängen så finns även hennes... Bland annat hennes syster Ariel. Hennes halvsyster Lyra. Och... Stig som är Ariels son, Peach som är Ariels dotter, Fena som är Lyras dotter. Sen har vi även Nefele och Nefeles dotter Pärla. Så nu samlade Matilda alla delfiner. Och det här gör han genom att slå med handflatan på vattenytan. Och på så sätt så hör delfinerna vart de än är. Även fast de är här i lagunen eller om de är i någon av varandra som man säger vart de ska komma helt enkelt. Och då förstår de att nu har ett träningspass börjat. Sen efter det så kan man då dela upp delfinerna på alla olika tränare. Och det här försöker vi, precis som alla annan träning, variera. Så att ibland så kanske en tränare tränar 2 delfiner, ibland kanske bara en. Allihopa, 3 och så vidare. Filmat lite, inte det.
Så Clément, som ni ser på flotten här till vänster om er, de flesta i alla fall, han kommer träna volt. Stina kommer att ha vår minsta individ Peach som bara är ungefär 11 månader. Luna! Valter kommer få Luna här nu. Och då visar han vart hon ska komma genom att slå på fönstret. Och sen så kommer Matilda vara resterande i gruppen och jobba på att de helt enkelt ska vara lugna bredvid varandra. Och här kan ni då även se Lunas blåshål som sitter mitt uppe på huvudet. Och det är alltså där igen andas och det är även därifrån som alla hennes ljud kommer. Man skulle kunna tro att de kommer ifrån munnen eftersom de oftast har munnen uppe när de gör ifrån sig de här ljuden. Men det är alltså allt genom blåshålet. Det är som en pinne. De har lärt tränare om att pinnen som att göra sådana volter. Vad är det på en sån? De har en pinne. De lär dem att bara träna dem med nosen. Delfiner överlag är väldigt smidiga djur. De kan komma upp i hastigheter över ungefär 40-50 km i timmen. Och det här är tack vare att de har en slank kropp. De har deras stjärtbena som... och skärtstock med massa muskler som gör att de kan, som ni ser nu, som Luna visar, som gör att de kan komma upp i de här höga hastigheterna. Och sen så har de ryggfenan för att hålla balans och bröstfenorna för att kunna styra helt enkelt. Och sen så har de då den här slanka och smidiga kroppen. Ja, de måste klicka alltså. Det låter som de. Ja, de klickar. Och som ni ser så belönar Walter så fort Luna gör något bra med väldigt mycket fisk. Och här på kolgården så får de sill och lotta och ibland även lite det där sillen som Walter har med nu. Och sen som sagt även lotta och ibland så får de lite bläckfisk som lördagsgodis. Och det var ska bort den fläcken så. Typ. Du kan en vinka till. Det var sånt som är annat. Har du en good feeling? Och när vi avslutar ett träningspass så försöker vi alltid ge sista fisken samtidigt för att vi inte ska bli orättvist helt enkelt att en delfin får fortsätta få en massa fisk medan de andra inte får någonting. Så att försöka alltid ge fisken samtidigt helt enkelt så att det ska inte ska bli något beroende. I'm ready for sista! Sista! Då får vi tacka Walter och Luna. Och det här med att ge sista fisken samtidigt gör vi även eftersom att delfiner lever i så kallat matriarkat, vilket innebär att det är honorna som bestämmer. Det finns en ledarhona och sen så är det oftast hennes döttrar och liknande i flocken, medan hanarna i det vilda lever i mindre hangrupper eller i par eller till och med solitärt, alltså att de lever ensamt. Men inom den här flocken så finns det även en väldigt strikt hierarki. Det finns ledarhonan då som har högst hierarki, som är den som bestämmer kan man säga. Och sen så finns det då delfiner under henne. Och om då, om vi skulle ge sista fisken till en mindre dominant sist, så blir den dominanta delfinen arg på den mindre dominanta, för att det är alltid den dominanta, precis som att de i det vilda är de som är det först. Är de här som vill ha sista fisken. Så för att då förhindra det här bråket så ger vi alltid de mest dominanta i flocken den sista fisken helt enkelt. Och det är därför också vi måste kommunicera med varandra så att vi inte ger de som är mest dominanta den sista fisken för de som är mindre dominanta.
Jag kommer stanna kvar här nere ett tag nu, så om det är någon som har några andra frågor eller liknande så kan ni jättegärna komma ner och prata med mig. Annars så får jag, delfinerna och mina kollegor tacka för oss och hoppas ni får en fortsatt trevlig dag här i parken. Tack!